gentlemen, start your engines. Här bjuds både V8 mulla och det vidande ljudet från kompressorn som matar den 6,2 liter stora V8. Om jag säger Jeep Grand Cherokee tänker de flesta av oss på en offroadbana. Säger jag Jeep Grand Cherokee Trackhawk så är det Porsche Cayennes utmanare från USA. Den här bilen är byggd för att vara den snabbaste serietillverkade SUV:en. 700 hästkrafter från en kompressormatad V8. Nästan 900 Nm i vridmoment. Fyrhjulsdrivning. Ganska avancerat styrsystem för antispin, antisladd. Du kan välja ett banläge där bilen går ut i kurvorna. Det är ett gediget bygge, det är ett genomtänkt bygge. Lite som, vad ska jag säga, att man tar en terrängbil, trycker ner den till lite lägre markfrigång, sätter racingdäck på den, eller i alla fall lågprofil landsvägsdäck. Man utnyttjar vridmomentet i den här stora V8:an och kopplar den via en 8-stegad automatlåda och sätter på riktigt, riktigt bra Pirelli P0-däck som ger fäste trots att den här bilen väger sina modiga 2 ton. Den är inte svårkörd. Den är snarare ganska lättkörd faktiskt, trots sin tyngd, trots den massiva kraften, så är bilen biter. Vi sitter och kör den på en bana i Italien. Det är inte svårt att hantera den. Och det är väldigt underhållande. Tittar vi på förarmiljön så är det ju en Jeep Grand Cherokee. Det är en Jeep-ratt. Det mesta är Jeep. Men här finns en instrumentering som är mer racingbetonad. Jeep har en modelloffensiv där man väljer att gå ut och bredda sitt program. Första gången jag körde en Jeep Cherokee så sa återförsäljaren att det här är en bil som tar sig fram lika bra som Volvos terrängbilar. Nu säger Jeep att det här är en bil som kan konkurrera med en Porsche Cayenne på bana. Man har verkligen breddat sig i sitt modellutbud. Ska vi säga mer? Det finns en systermodell till den här, om man nu kan säga systermodell, som heter Trailhawk. Trailhawk är Jeeps varumärke för bilar som är byggda för avancerad offroadkörning. De ska klara Rubicon Trail i USA. Trackhawk är ett nytt begrepp i Jeeps värld. Trackhawk står ju då för att den är ska klara barnkörning, avancerad barnkörning. Det är en helt annan typ av bil än en terrängbil. Men själva skalet är samma. Du har 5-sitsig hög kombi. Men helt andra vägegenskaper. Men det är klart, skulle det snöa och du ska hem till sommarstugan i Sverige så har du en bil som tar sig fram även i snön. Ljudet är magnifikt i den här bilen, alltså ett riktigt magnifikt ljud från den stora 8:an. Särskilt utifrån, det hörs även in i bilen, men utifrån, vi ska låta det låta lite så här, här har vi ljudet. Där är 700 amerikanska hästar och som trycker på med 900 Nm via fyrhjulsdrift. Den här bilen saknar Trailhawkens lågväxel. Den är alltså inte byggd som en terrängbil i drivlinan riktigt, utan den har en fyrhjulsdrivning men den har inte en lågväxel som en riktig terrängbil har.